Ísland. Vi tar Jákup Rani av munnhøgg side. Kom til jo. Vi tar Mikkjal av munnhøgg side. Jákup Rani, han säger att Mikkjal ska börja. Så de 10 poäng är klara, så är det iLLtonkt. All right. Wait. Whoop. All right, Bajan, nu får det gangster rap i knus. Anche mer gin and juice. Måste ut och boka och skapa ballad för att uppehålla till en fasad. Folk säger att du är farlig, du tror att vara härlig. Jag håller att du är härlig. Faktiskt är inte besvärlig, sexsnacks kärlig. En särlinger som presenterar dig själv som en rappare att du var via en läge till Swangah. Gånger balsar dig en länkan. Nu är det min tur att vända de ränkarna. Du kan fem lyd i atla att folk är kommit här för att höra syster dina på atla. Folk är kommit för att höra systerna på atla och inte för att höra testan här och tvattla och skvattla och gajsa som vulkanen Katla. Ganska särskilt att han har din senaste dist. Det var läst och visst, det är syntepist. Att han har Alfred fyrsti och fyrsta och sen till hemma till en kista. Så gör det bara att rajar att täpa den rejhärda äpa. Den rymda ger skräpa som han bara vid mig alltså. Folk skapshiphopar som är centrer ut av fluncha till. Slå att det är en egna spel. Fan gal. Man skulle tro att det blev torst med den älde, men fuck Jákup Rani. Men fuck Jákup Rani, du går runt och spankulerar som en stolter påfågla henne. Men du har inte till att ha det oj, du kan inte backa det upp. Du bara nacka och tracka och fucka shit upp. Du är så rymlig intenser, onka bremser, onka gränser, onka allt är färg, jag blir bosta över för ofta. Och du tror att du är tufft att du ska in att sita. Men det som inte tu, men flest andra vita, är att det som bort är, det bort är, och urslit så jag vet ju bara inte här. Tar man upp först som man gör så vill man behandla vad det är efter. Och det är inte så för att samla det upp det så ena för det efter. Så det är explosiva fanan till att fjuls är så stort. Och det är som att stöta bensin och bal om man så bjöd där språt. Du skjuter, men du för det samma brukt vatt krut. Det är så fucking joder att du först skott räknar och så gör gott ut. Fucking rasism. Red power. Yeah, man. Det är allt en sommar i Nösne till Jákup Rani. Här är alltid vetra, här är alltid kava. Han sa bussmän är kavamän. Och det är ju närmast till grina. Det är som över en jåsar så är det närmast en lavina. Jag har inte sagt. Det är en tassen snöjde fältet som om att han är större som en shit.
Han har åpenbart ångant haft problemer ved at til dømes på en kjette. Aldrig. Nej, helst gör. Ja. Och förresten så var det pesten, den nästan bästen, han etiketa från en häst och nu börjar festen. Det är bara inte på en dial och det ständer en liten nissa. Han häver kransen pinta till han bjöd till ett rymmarball. Tacka nej. Det heter för spär kittla, heter för smaka illa. Och heter mot ditt digga. Det är som en för uppa flickva att ta stjärnan vill slicka. Tack för mig. Är du klar? Okej. Igen, Swangah säger det först. Sick är inte sick, bara fucking hypokontar. Men spyr du med hur du tydliga bruk för hjälpmäver. Om du säger tappte mot Alfred är det okej. Jag tror mig inte verka självklaver. Men jag hade du tappte mot Christian. På, hörst du? Och han chokar i fucking 8 för. Men hey, nu är jag ner till the man, the legend, the myth. Mikkjal fra Sick. Han säger han inte satanist med röjna Luja Steiner som vill omkring illt. Mikkjal fra Sick. Jag hoppas du tar det som konstruktiv kritik där jag säger att du stickar av piss. Mikkjal fra Sick. Det vill just tónleikarar 20 år under kategorin inte ett hit. Is hon lever en man. Okay. Mikkjal fra Sick. Skal det bli vi? Nah, fuck it. Let me switch on with shit. Du Sick är fucking gay. Där de spelar live där bara dudes till stier. Jag skiljer väl om att damer kommer till dina shows. Jag get just en har någon där ser ut som det skriar. God video hur snäck var 1000 loser varje. Du ser ut som en dude som inte blir brus i 1000 där Mikkjal för helvete. Jag har du stäckar vid att dräcka, så nu bottnar du allt. Det heter sitter hemma vid damen och spelar anden i glasset. Heter det så med kläder jag brukar till bäge hobby och klappning, skiten och tweeten, uppsliten, rigga gott till ditt anled. Jag har torr i munnen, vad jag säger? Du har en loner, unga manning, en skam för battling. Lever stand där så smären och täska. Kom igång till med kapping! Fuck din hållning til hopping til jeg skryter om ditt image råpar bowling for Columbine. Og med jekker din skola er jeg sørst for du ble moppar meir. Du er to lydest en junkie, en skinny fuck som teker nekv drugs. Etter første fer og min lyve er å si en grindalokk vid dreadlocks. Men hei, nu har vi sett en dame. Och hon är fem minuter rape om, men du var ett välkat och fäkt där. Fyrverande skräller med över. Vänner vi har samlat säckar. Nej, han är inte det som måste skrälla med tid. Jag vet att han kommer att täcka sig att det skittliga. Men, fyra sitter där vakna upp klockan 6 om morgonen och så inte hetta utanför det vindet. Mikkjal, du er ikke spesiell, du bare arbeidser til du vil da. Du har 6 fløver, forsanker her, du brøler og er ikke å si. Og før det som en diva, hver jeg fer du er alene over. Skulle vi sikker på at du er clean nå? Du ser godt seg ut over hygienisker. Hey, fucking clown. Eisen er en joke, men han er verre enn hin. Hette som Biggie og måtte bygga, men hesten hever han ikke li. Der bytter mig om att battla det. Jag vill de helt lära det vara fri. Men iLLtonkt är inte iLLtonkt. Och mer är vi.
skjuta avslag och folk som är med ut så ända det blir typårskommankornören. Och på tredje diar fyrrejsing. Alltså är det som man säger och jag tycker att hvis han har haft tvärdigar så har jag att det kommit mer rätt ut. Ja, finns det. Från Mikkjal. Ja, jag är faktiskt förväntat nekvärre. Vanligtvis så har vi Jákup Rani filter, ja. Så att så här passar ju inte lika väl på att det säger. Ja. Så må jag eisen spela skita. Han viskar mer att klavera sinter tackar som det kommer. Och så säger Jerry just att det kommer till rapp. Är färdig bankt in i beinet då, eller? Han levererar ju bättre. Levererar bättre? Ja. Jag vet inte man är ötle bättre runn och så rätt. Jag vann självan då. Självan vann. Det är det. Alright. Torsdag börjar vi nu. Shower talk. Until next time. It's last bear. It's last bear, man. Hope we just. Yes, sir.